ska visa hur ni kan göra en detaljering i Revit så att ni till exempel kan rita den här verandan till, jag tror det här är Berits hus. Så ja, det är lite det jag redan gjort och vi kan börja med att titta så att det hamnar rätt här. Ja, det är Berits hus, det ligger här. Och jag går på level 1 här. Och nu ritar jag ut en veranda. Går vi på annotate. Så går vi på region, field region. Och då kan man använda ritverktyg här om man vill ha. Ja, ni fattar själv. Om man vill bara ha en vanlig fyrkantig veranda så jag använder rektangeltool. Börjar där. Okej, 2,5 gånger 5 meter. Det blir en ganska stor veranda här. Sådär. Och tar vi gröna bocken. Och ja, okej, det skulle väl duga det där. Men vi har lite annorlunda. Vi vill ha snedställda brädor här. Så att jag markerar den. Så går jag på under property där. Så går på edit type. Och jag skapar en duplicering av den här. För att jag inte pajar vertical som det ser ut. Och den får heta Berit Underline Altan till exempel. Så. Och fill pattern är vertical drafting och det ändrar jag till. Ska vi se. Det behöver nu naturligtvis inte ta wood finish då som ser bra ut. Men jag tror faktiskt att det kommer att se bra ut. Jag tror att jag tar wood finish där, tar vi okej. Okay. Och så gör det.